Välkommen till den lättsamma podden Let Me Know om den amerikanska rockgruppen Kiss med Marco och Bernt. Nu kör vi! Ja, är det jag? Kan jag få Kaknäs? Kaknäs? Kan jag få Kaknäs? Ja. Glickman och Marx, eller Josef och Petter som jag ju känner er lite bättre som. Jag minns inte när ni kontaktade mig sådär på datumet, jag borde göra det. Men jag minns när ni kontaktade mig och ville boka mig till något som heter Biograf Sita i Stockholm. Stockholm vet jag var det ligger. Biograf Sita kände jag inte till. Ni skulle visa film. Ni ville ha någon som pratade om Kiss innan och så tänkte ni att det skulle vara jag. Nu står vi här då 5 år senare med utsålda föreställningar. Folk som reser från Odenplan och Rågsved för att titta på när jag står och hittar på dumheter och vi kör någon Kiss-film eller Kiss-konsert och allt vad vi nu hittar på. Vem hade anat vad som skulle komma ut av detta från det där första mejlet för många år sedan? Josef med Skräpkulturpodden som ju är min lillebror eller storebror, ni är ju 2, som tar upp sådana ämnen som jag också skulle kunna ta upp men som jag inte gör därför att jag inte gör det. Jag undrar bara vad är Svart Lucia-podden? Den ser jag fram emot. Ni har gjort Strandvaskaren, vilket var fantastiskt. Men Svart Lucia skulle ni behöva gå igenom. Jag tror inte ni har gjort det, för då borde jag ha lyssnat på den dagligen sedan den kom. Och Petter, en av anledningarna till att jag har kvar Instagram är för att du lär mig saker hela tiden. Genom ditt intresse för arkitektur och litteratur och så vidare. Jag har läst både Bruno K. Öijer och Gunnar Ekelöf tack vare dig. Bland annat. Så tack så mycket ska ni ha för att jag fick komma fram i er lilla radiokanal och för att vi har så roligt. Och när vi nu ses om några dagar igen, har fyllt Biograf Sita till bristningsgränsen, så är det ju inte sista gången, hoppas jag. Men det vet man aldrig. Men vi ses igen, ta hand om er, och vem är egentligen av er 2 Glickman? Och vem är egentligen Mars? Va? Nej. Kaknäs. Kaknäs. Kan jag få Kaknäs? Jag vill ha... Hej alla fantastiska Kiss-fantaster. Det här är ytterligare en fantastisk Let Me Know-podd. Ett samtal där vi alla pratar om det bästa som finns, nämligen Kiss. Och ibland så blir jag så där extra glad. Och det händer ibland. Och då sitter Mark och tänker, när ska Bernt sluta prata? Ja, inte på länge. Han kommer prata länge. Han kommer trötta ut de här stackars fina gästerna som vi har plockat hit. Nämligen Glickman Marx Stockholm. Och vilka de är och varför. Allt det kommer ni bli varse om. Men först Marco, hur upphetsat är du just nu? Ja, rätt så, fast jag har varit lite i koma efter att ha varit på Accept. Och sen varit på Garlic-baren och sen hamnat på Kellys och hemma 4:30 och varit vaken i 23 timmar. Det var lite för mycket för en gamling. Tack för att vi hade vår goda vän Johnny som kom till Stockholm. För det är han som har connection med Accept. Så Bernt och jag var med honom på Accept där och var bjudna som vippisar där. Så att, och så fick han för sig, Bernt gick där innan stängningsdags på Garlic. Och sen satt jag och Johnny ett tag. Så tänkte jag, nu åker vi hem då. För de stängde vi ett där. Ja. Så fick han se Kellys. Ja, det är en fälla. Det är en fälla. Där har inte jag varit på evigheter. Ja, men inte fan ska du väl in här. Jag är ledig. Jag har inte barnen med mig. Fiske. Så vi var hemma 4:30 och fan vad lång tid det tog att komma hem.
Jag hade ingen aning om att tunnelbanorna går så jävla sällan när det är så sent. Fan, jättedumt. Var det bra? Jättedumt. Så att, och sen också att jag hade helt döda fötter. Fy fan vad fett. Man kan inte gå på konserter längre. Marco, välkommen till min värld. Min fotonda värld. Den här världen som gör att man vill stå längst fram och trängas på konserter numera. Men ens kropp orkar inte längre. Men hjärnan vill. Medvetandet vill. Fan, Marco, vi har gäster för fan. Ja, vi har gäster. Det här duger inte. Jag satt bara tänkte på när du pratade om fötterna där. Jag måste ha sett kissnödig ut sista timmen på konserten. För att jag var inte kissnödig, men jag försökte lyfta på fötterna hit och dit. Ja, men idag så är vi faktiskt alla kissnödiga, mer eller mindre på ett eller annat sätt. Så nu får du välkomna gästerna här. Ja, det här, kära våra tittare och lyssnare, ni undrar vilka de här är. Men ni vet vilka ni är, fast ni har ingen aning om vilka de är. Det här är nämligen Blickman Marks Stockholm. Och ni vet vilka de är. Och eftersom ni säger att ni inte vet vilka de är, så introducerar vi dem. Som ni ser så har vi Josef och vi har Petter. Och någonstans så får de börja att berätta hur det kommer sig att de är Blickman Mark Stockholm och hur det kommer sig att de är fantastiska kissfantastiska och varför man arrangerar kissfest. Det finns så mycket frågor som det inte finns svar på än, men vi ska få svaren. Ska vi börja någonstans? Ska vi börja med Josef? Jag är född 89 och 95 när jag var 6 år fick jag höra talas om Kiss första gången. Och det var ju inte direkt, ska man säga, jätteroliga tider för Kiss 1995. Förutom Unplugged då kanske. Men det var ju då att jag satt och kollade på Sikta mot stjärnorna med min mamma och min brorsa. Och då var det en kille som hette Axel som var Gene Simmons och körde I Love It Loud. Axel Karlsson, herregud. Och det var ganska coolt, en liten sidospår bara, att jag såg att han postade i någon av de här Kiss-grupperna på Facebook för något år sedan och berättade lite om när han var med där. Och det var väldigt många i min ålder som upptäckte Kiss, som skrev i kommentarerna via hans att han var med där. Så man var inte ensam, det var ju coolt. Men i alla fall vart lite så här, shit, det här är det coolaste jag sett i hela mitt liv. Mamma, varför har du aldrig berättat om det? Och hon var inte så kissintresserad direkt, men lite så här via vänner till familjen, liksom lite äldre släktingar, sånt där snubbar som gillar Kiss, fick jag ta del av skivor och de spelade in lite kassettband och sånt där till mig. Och sen var det ju ganska lägligt med återföreningen där, och 1 år senare så gick jag och såg Kiss på Stadion 97 med min pappas polare faktiskt och min kompis. Så det var en väldigt 7 år gammal första konsertupplevelse, Kiss på Stadion 97. Var satt du då någonstans på Stadion? Du lär inte ha stått i alla fall. Nej, på höger sida. På höger sida, okej. På läktaren, en bit upp. Jag hade köpt en väldigt stor t-shirt. Jag och min kompis Robert liksom drunknade i de där XL-tröjorna. Tro mig, nu för tiden så är det tvärsom. Nu får man tejpa dem på magen istället. Men, och sen dess egentligen, sen den upplevelsen har man väl försökt liksom jagat den där första fixen. Inte bara när det gäller Kiss, men liksom konsertupplevelser överlag. Det är svårt att slå det. Men ibland så, då och då händer det ju. Är det din bästa Kiss-upplevelse som konsert, den första?
Jo, men det är väl, det var så himla... Men det är så svårt att beskriva. Det var ju som att vara med om, jag vet inte. Det hade ju lika gärna kunnat... Alltså det är jämförbart med att det hade varit aliens liksom. Eller liksom, det var större än livet. Eller den första riktiga kyssen. Fast det här var ju en kyss. Ja, först då Axel i sitt mot stjärnorna. Och sen liksom... jag tror det är liksom totala... Fast egentligen den lite besattheten kom nog lite senare i tonåren egentligen. Men det kan vi komma till sen kanske. Men det var så det började. Jag frågade där 97 där när du såg, så är det ju en rätt så lustigt att du har upptäckt dem ett år innan, 96. Och då har de varit i Sverige och spelat på Globen. Och så kom de tillbaka och det är ju originalmedlemmarna du upptäcker. Hade du någon aning om det andra Kiss som hade varit där osminkade? Jo, det hade jag, för att jag hade den här, hade fått tag på kopierad VHS, någon som hade kopierat till med den här Kiss My Ass VHSen. Så den har jag tagit del av. Så det var flyt att de återförenades precis där. Och sen kommer jag ihåg också att jag var hemma hos min farmor när de var på Globen, och jag var så sur att jag inte var där när de var här i Sverige 96. Så fyllde jag år i februari. Jag fyllde år i februari 97, fick jag konsertbiljetter där i födelsedagspresent till stadion. Supercoolt. Var det första eller andra kvällen? Andra. Andra kvällen med Command and Love Me på setlista. Kommer du ihåg det? Nej, alltså jag tror så här i efterhand undrar man också vad som, det går ju inte att veta vad som är riktigt och inte. Men det finns ju på YouTube, jag vet inte om det ligger kvar. Att jag och Petter kollar på det någon gång från någon som har filmat, och då är det lite så här innan konserten, någon som går runt och filmar. Jag tycker de har fångat den stämningen väldigt bra. Det kaotiska grejerna som var där överallt och lyckan, om man säger så. Jag kommer ihåg när vi körde in där med bilen i Stockholm. Liksom, jag är inte från Stockholm, jag är från Sala, en liten stad. Hela det grejen var att åka till Stockholm och gå på konsert och komma in där, och det var liksom folk som sminkade till Kiss överallt. Och det var verkligen som hela stan var liksom på väg Kiss på något sätt. Även om det inte var så kändes det så. Ska vi bromsa dig där och sen gå upp till Petter och låta honom få ta samma tids axel här, om det går? Ja, så det är ju väldigt svårt att matcha Josefs exakta återgivning av hur han träffar på Kiss liksom. Den är den är lite så exakt. När man har ett tv-program att förhålla sig till så blir den ju väldigt så fin. Det går väldigt att tidsbestämma då. Ja, men alltså jag kom ju in från ett helt annat håll egentligen, för att jag började samla på vinylskivor när jag är ju lite äldre än Josef, så att vi snackar fortfarande ungefär samma år här, kanske 94-95. Då började jag samla på vinylskivor för att det var det mest liksom ute man kunde göra då. Liksom då gick man ju till den här så kallade 10-kronorsbacken som ni säkert har varit i någon gång själva liksom. Alltså den här reabacken med skräp hos alla de här skivbutikerna i. Ja, du kolla, han tar fram reabacken här redan nu. Man ska alltid ta fram reabacken. Nej, jag tänkte säga att jag är lika otrendig som du är, fast jag kör ju CD. Ja, du ser. Ja, men man kan ligga i eurofas där, och det var tacksamt för mig, för att när man bara är 12-13 år så har man ju liksom inga pengar eller någonting. Vad var det som drog hos vinylen egentligen? Det var nog bara så enkelt att det var något som ingen annan höll på med i min ålder. Jaha, du ska vara annorlunda. Ja, det är klart. Så liksom, man var ju liksom, du vet, stora såna här, vad heter det, manchesterbyxor, breda chaps, manchesterkavajen. Man skulle leta efter vinyl och lyssna på det som fanns i tidningsbacken då. Men som tur var, liksom, 10-kronorsbacken betyder ju då skivor som hade sålt ganska så bra, men som folk gjorde sig av med i mängder då. Och då hittade jag Asylum där på skivbutiken Satisfaction i Göteborg. Det kanske har varit där. Den låg i Haga på hörnet. Om ni känner till Göteborg så är den ju central liksom, för Göteborgs skivbutikshistoria. Sådär. Det där är troligen en åtminstone som jag har varit i, men inte vet om det där, för att på den tiden när man var i Göteborg på den här, eller längre tillbaka ska man säga, det är på 80-talet, då var ju Göteborg meckan när det gällde priskrig. Ja. Skulle du ha LP-skivor och inte ville direkt importera, då kunde du åka till Göteborg och så bara fyllde du väskan om du hade så pass mycket pengar, och sen åkte du hem igen med världens fynd. Ja, det fanns ju mycket som helst, även alltså in på
hela vägen in på 00-talet skulle jag säga. Men 90-talet var en gyllene tid för just det där. Då. Så då hittade jag Asylum där. Och jag var ju mest inne på skatepunk och liksom britpop vid den tiden liksom, och så. Men jag har alltid haft en sån här tanke om att jag måste samla ihop så mycket av historien som möjligt liksom, i mitt eget medvetande. Så här. Det är ju kört nu, men hela idén dog med internet så att säga. Det går ju liksom inte längre. Men då tyckte man att man liksom samlade ihop man samlade ihop som ett så här, vet du, sån där kabinett som man kallade det på 1600-talet. När man samlade konstiga grejer i ett skåp liksom. Och det här är jag liksom. Alla de här konstiga grejerna som är i ett skåpet är jag. Försökte du skapa en sån här efter kriget-volt? Där man kommer ner i och så är de här gamla vinylerna här och skivspelarna. Liksom, med gamla unkna kläder liksom och sådär. Manchesterbyxorna. Okej. Där hittade jag Asylum i alla fall. Och jag minns när jag lyssnade på den första gången att jag direkt kände så här, det här är inte bra. Det här är inte det är verkligen inte bra. Asylum, the new Kiss album. Accept no imitations. On Mercury Records and Tapes, Kiss Asylum. You'll be crazy about it. Available at all Tape World and Record Town locations for $6.99. Säger du så om Asylum? Det var inte bra alltså. Jag kan ha ändrat mig, men det var min absolut första liksom, ingång. Och vet du vad jag hatade med den? Det var produktionen. Att den liksom var... Jag gillade ju 70-tal. Och så får man den här enorma ljudbilden liksom, som jag inte klarar av då. Så det var ju väldigt, väldigt, väldigt märkligt att jag fortsatte då. Men när man väl har börjat samla, då fortsätter man ju bara. Så köpte jag några plattor till och några till. Och sen så hittade jag 70-talet. Och det är ju det som liksom är det är ju mitt Kiss så att säga. Även om jag och Josef nog lyssnar mer på 80- och 90-talet nu bara för att det är roligt liksom. Så är det ju 70-talet som är det är som manchesterbyxan, den måste komma tillbaks till det som ingen lyssnar på. Och herregud. Lite sådär va? Men alltså, jag kan min säga första... så här. Ja, kör. Min första konsert var i alla fall 96 då. Alltså 7 december i Göteborg. Du var i Göteborg där, okej. Då var det min mamma som körde ner med bilen och så skulle vi hitta biljetter utanför på svarta marknaden. Så får vi se om det går liksom. Och jag var ju så här, det måste gå annars kommer jag bryta ihop. Och märkligt nog så gick det. Vi gick bara ur bilen och sen så fanns det 2 biljetter där. Märktes det någonsin? Ja, det måste jag fråga mamma, men hon tyckte nog det var dyrt. Alltså, men jag vet inte, jag var ju bara, vi tar dem. Och sen så minns jag så jävla väl att då gick vi in på Skandinavium och inne på Skandinavium fanns det ju ett par mynttelefoner. Så då fick man lägga in några mynt i telefoner och så fick man ringa hem till farsan och säga, vi har biljetter, vi kommer inte hem. Sådär. Jaha. Det var stort. Du fick det uppdraget, okej. Var det kodordet så att du kunde pappa slappna av där? Ja, då fick man liksom en hel kväll där och få liksom ta det lugnt och titta hemma och ta det. Han ringde pokerkväll. Jag kan aldrig sett dem spela poker, men absolut. Hur gammal är du nu, Petter? Nu är jag 42. Så att 96 var jag då, när konserten skedde så var jag 14 då. Tack. 14 år. Det var där jag, så att vi vet var vi är ungefär i tiden båda två. Ja. Jag tänkte vi ska försöka att få er ungefär samtidigt framåt tills dess att ni faktiskt möttes och det blev... Fast nu Bernt så är de ju på samma, de har ju upptäckt Kiss på samma turné. Reunion-turné som de är på precis samma ställe i Kiss-historien. Synka lite faktiskt. Ja. Det är redan i synk här. Ja, men det är bra det. Ja. För då vet vi det, att det skiljer 7 år mellan herrskapet, men det spelar ingen roll. Därför att ni har det, båda två. Man levde ju länge på den där stadionupplevelsen och liksom så fort pappa eller någon annan mamma eller någon släkting hittade någon platta det var väl CD då i och för sig, någonstans på loppis eller liksom på Konsum så köpte de åt mig, så jag samlade väl på med alla i stort sett så småningom. Och sen såg jag dem också 99 på Globen. Oj. CD och alltihopa där. Ja, precis. Den här väldigt, ska man säga. Det var påkostat. Ordna inte. De var före sin tid. Jo, före sin tid. Men det brukar ju också innebära att ingenting fungerar.
Ja, men du såg väl gitarren i alla fall när ja, men vad fan. Jag satt ju i Globen också, så här rund byggnad, snett på sidan. Alltså, jag tror det funkade nog bäst om man stod framför skärmen och inte satt snett på sidan. Eller gjorde du som jag, man hade dem en liten stund, aha, det var bara såna här effekter, sen tog man bort dem där. Jo, jag tror nog de flesta tröttnade väl på det där. Ja, det var inget. Men det kommer jag också ihåg var väldigt häftigt. Var ju coolt på ett sätt. På stadion var det liksom utomhus och ljust. På Globen kommer jag tyckte det var så häftigt att det var väldigt så här mörkt och nersläckt och man kände lukten av rökmaskinen. Och när han sprutade eld så kommer jag ihåg att man kände liksom hettan mot ansiktet, tyckte jag var väldigt häftigt. Men sen efter det så början av typ 2000-talet när jag är då år 2011, det är 11, 12, 13 så började jag hänga på internet och försöka leta coola bilder och kom att jag hängde Kiss Army Swedens forum. Jag var nog en av de yngsta där. Kommer inte avslöja vad jag hette. Vad fick du skit utav folk? Jävlar fan, det vore så jävla pinsamt om någon eller har du fram. Stört oss andra gamlingar där och kommit ja, till frågor? När kommer nästa Destroyer? Men så jag hängde mycket där. Men liksom, någonstans där började väl också att man letar efter grejer. Så demos och sånt där på. Jag hade ju inte hållit på med några bootlegs eller sånt där. Men försökte hitta på nätet nya videos och upptäcka nytt. Och liksom skanna internet efter vad händer liksom. Och fortfarande här ska jag säga att Kiss var oslagbara på något sätt. För mig. Ingenting de gjorde kunde vara dåligt på något sätt. Sen gick jag också på något Kiss-konvent, ett som var i Västerås. Kan det ha varit Erik Singer var med. Ja, det var där med Erik Singer det var när man gick ner en trappa och var i en källare. Ja, just det. Den var rätt så bra ändå. Han fyllde i år där nere också. Födelsedagsvården kom där. Fira födelsedag i Västerås. Så där var han väl säkert, varför kommer ni ihåg vad han fyllde? Ja, det kommer jag inte ihåg, men han fyllde något. Han är säkert yngre än vad jag är nu säkert. Han var väl 30 års ålder måste han väl vara. Han är nog äldre än så faktiskt. Han är äldre än vad vi alla är i det här rummet just nu. Ja, men då, vad kan han ha fyllt 2002? Du menar så. Du, vi ska se här, vi söker upp honom här snabbt här så ska vi titta här. Hur gammal är han? Är 66 år. Är han idag? Minus 25. 22. Ja. Minus 25. Då blir han ju 40. Kan han ha fyllt 40 i Västerås? 39, 40. 39, 40, något sånt där. Vilken grej. Vad sorgligt det måste vara. De frågar liksom, var är du någonstans? Det var inte sorgligt, det var ju jättefint. Jag är ett kallt land i en källare. Ja. Västerås. Han hade ju tuffa tider precis. Ja, men det var ju den där konstiga luckan liksom när han inte var med. Han var ju med och sen så fick jag kicken och Peter Criss var med igen. Den allra konstigaste tiden kanske. Kiss. Det var den tiden när han var lite bitter mot Kiss egentligen. Ja, men det kan man ju förstå lite på något sätt. Och de var väl egentligen var väl resten av bandet ganska bittra på att Peter Criss med i bandet igen också. Men så var jag också på något annat Kiss-konvent på, kan det ha varit 2004 på Kollingsborg när Bruce Kulick var där och Bill O'Coin. Du har ju varit på alla de här klassiska konventen som vi körde. De är ju jättebra. Att du var på den här Bill O'Coin, för det var en riktigt bra intervju också. Det kommer jag ihåg också, det var coolt. Och då var man ju väldigt törstad efter liksom information och ville bara veta mer. Men där någonstans kanske, ja, alltså när man börjar bli lite äldre, alltså 15-16, där någonstans börjar jag väl känna att Kiss kanske, eller det hade väl börjat lite innan, men där börjar jag väl släppa det lite och liksom fokus låg på lite andra grejer. Men även om de har liksom alltid haft sin liksom speciella plats, men från 15-16 års åldern till när jag och Petter började dela kontor, ska jag säga att Kiss var lite på ska man säga, vilande. Även om man liksom drog fram och lyssnade lite då och då, så var liksom inte intresset pikade inte under de åren mellan liksom
15 och 20 U8 kanske. Kom du fram någon gång till oss på Kiss Army Sweden och pratade med oss när du var på... Ja, det gjorde jag nog. Men då har du ju pratat antingen med mig, Niklas eller någon gång där i sådana fall. Jag känner igen era namn sådär och de, men Niklas och vad heter han, Stefan Cedervall. Ja. Jo, men säkert. Men då var jag bara en dryg tonåring som snackar för mycket. Ja, det spelar ju ingen roll om man är det. Man måste ju ändå vara trevlig och bemötande på det sättet. Så oavsett. För att det är ju kommande generationer. Nej, men jag kommer ihåg att det var, alltså, även på Kiss Army Sweden-forumet, det var ju ganska bra stämning. Och det tycker jag ju det är fortfarande bland Kiss, ska man säga, innersta, ska man säga, nördigaste gänget. Alltså på Kiss-nörd sånt där, eller de som kommer på våra grejer. Att det var väl en svacka där ett tag, men sen har det bättrat på sig utav sig själv. Och nu för tiden tycker jag väl att alla diskussioner på de här forumen håller rätt så bra nivå, tycker jag. Ja, men jag tycker det. Så att det spårar aldrig ur, och det är ingen som blir störd på att någon lägger upp en fredagsbild och tycker att det är jätteroligt. Så att, ja, men du vet, du kan bara vifta förbi det. Det är ingen... För i början så var man ju alla tvungna att kommentera allt. Jag kan säga det också, att när Psycho Circus var ju alldeles perfekt för mig också. Jag var väl 9-10. Fortfarande liksom inga skills att bedöma kvalitet på något sätt. Så den var det bästa skivan som någonsin gjorts. Och sen upptäckte jag även om jag visste att den fanns, så när jag började trötta liksom på rock'n'roll Kiss, så upptäckte jag Carnival Souls i tonåren. Och det förlängde lite liksom Kiss livs. Alltså att de hängde kvar lite längre på grund av det, ska jag säga. Att jag började lyssna ganska mycket på den. Det var lite annorlunda. Tyckte du om den skivan så mycket? Vilken är favoritlåt på den? Childhood's End. Nu blir jag lite överraskad här. Det är väldigt sällan som vi har med någon som går igång på Carnival of Souls. Men den här är inte så dålig som alla tror alltid. Nej. Det är också i en ålder då jag var som eller de flesta är väl det som är musikintresserad. Man är som en svamp och bara suger åt sig precis allting. Och man är så mottaglig för grejer. Skulle jag aldrig ha hört den och lyssnat på den idag, skulle jag inte alls, tror jag, tycka samma sak. Men nej, för då är man för kräsen helt plötsligt. Den har varit så viktig för mig på något sätt. Ja. Den passade ihop med som annan musik som jag hade plockat upp bättre. Jag tänkte jag tror du skulle säga att den passade ihop med min livsstil där. Ja, men det börjar med hate och allt det här. Då var det så här, aj då. Jo, men det tror jag nog att jag kände lite grann också, även om jag kanske inte var så arg egentligen. Men man hade började lyssna på lite metal-grejer och sånt där. Då funkade Carnival Souls bra. Okej. Och häftigt. Någon så här hård 80-talslåt, typ Under the Gun. Vi lämnade dig i Skandinavien väl? Ja, det kan man säga. Precis, exakt. Precis. Sen 97, den turnén såg jag inte. Men sen såg jag ju Psycho Circus-turnén Göteborg kväll 2 var det väl. När de inte öppnade med Detroit Rock City, utan allt var som vanligt igen. Det var kväll 2, va? Jag tror det.
Ja, det är någon utav kvällarna de lämnade med klassiken igen. Ja, men precis. Och alltså, det som jag minns nästan mer än själva den konserten, det var den här expot som jag tror var på kåren på Göteborgsgatan. Ja, okej. Jag tror att Bruce gästade och han tror att Union spelade. Jag är ute och cykla då. Eller Union spelade nog inte. De spelade inte. De kan spela Bruce senare. Bruce var nog där. Bruce kan ha varit där i alla fall. På dagen liksom innan. Men åkte inte han typ mer eller mindre efter liksom Kiss på den Europasvängen på olika expos? Han hade väl fått så här kontrakt för det säkert. Någon som hade bokat in honom. För att jag för mig att det var någon av de utländska där nere på kontinenten som hade bokat och åkt upp med honom. Ja. I sådana fall. Ja, men det minns jag i alla fall att det var så udda. För det var ju inga andra band som hade de här exporna. Och jag gick runt där inne och jag är förvisso väldigt liksom exalterad på ett sätt. För man kunde köpa lite bootlegs och liksom verkligen titta på saker som man inte hade sett innan. Samtidigt som jag var jättekonfunderad kring den här fankulturen. Vilket liksom är lite på något sätt kärnan i mitt fortsatta intresse nästan då. Just det här, vad gör alla de här vuxna människorna med alla de här prylarna i det här rummet och liksom det är så himla allvarligt allting liksom. Och det är liksom det långa autografköer med folk som har med sig så här många skivor liksom. Och så står de och singlar så här 1, 2, 3, 4. Och det tyckte jag liksom var så fascinerande. Alltså, vad gör de med allt detta? Och jättekul alltså, inte på ett dåligt sätt utan bara intressant liksom. Vi har ju försökt att skildra det här i olika poddar som jag har gjort. Vi har haft poddar om samlare, vi har haft poddar om det mesta. Det finns fortfarande otroligt mycket kvar att gräva ur, men just det här samlandet tror jag fascinerar alla. Och speciellt fascinerar människor som inte samlar på just de grejerna, eller de kanske till och med hör och häpna minimalister, så att de vill absolut inte ha någonting. Så att... Fast jag tror att de flesta, och om de lyssnar på Kiss så tror jag att de har någonting hemma. Jag tror inte någon kommer undan med någonting. Alltså, börjar du rota så hittar du säkert någon penna eller något fan suddigum som de hittade, toalettpappret som var populärt ett tag också. Ja, men jag har sparat en låda. Det finns en liten minneslåda alltså som... Ja, det kan ju bli många säger det är pensionsfonder när man blir gammal. Men den är ju väldigt dåligt värde på den tror jag faktiskt med andra ord. Jag har mer ett personligt värde allihop. Ja, jag och Josef brukar prata om det lite. Det är ganska intressant också, apropå Elvis Presley. Det är ju inte ämnet för den här podden. Men det är ju en annan artist som folk har samlat på otroligt mycket. Där folk har tänkt att det här kommer bara bli mer och mer och mer värt. Där man nu har sett och litat marknaden på något sätt rasa samman stundtals. Ja, du kan ju jämföra det med de stora hobbyn som fanns när vi var små, Bernt och jag. Och innan dess tåg. Den är ju totalt uttöande. Och den är så. Det kan ju bero på också. Det är de som håller på, det är lite äldre farbröder, 45 och uppåt. Någon enstaka ung människa. Men problemet där är ju att det är ju som Kiss. Ska du börja samla på det så är det svindyrt. Så det här ingången är så jävla hög för att komma in i det. Så att det passar ju inte alla och då själv dör det också. Sen finns det ju dels det här att det finns en generation som samlar på en grej. Och sen när den generationen antingen dör ut eller man får andra intressen så faller hela korthuset. Jag brukar då och då dra upp det här med att samla på frimärken eller samla på mynt. Samlar ni själva på någonting med Kiss? Josef, du gör väl det? Du samlar väl på tyska utgåvor, gör du inte det? Ja, jag tyckte det var för lätt att bara liksom köpa de vanliga vinylerna. Så jag har bara tyska Kiss-vinyler. Men nu har jag snart alla. Men jag har liksom inte haft så bråttom heller. Utan det är typ, om man är i någon ny stad brukar jag bara gå på skivbutik och hoppas att man hittar någon tysk ut på. Ibland gör man det. Men varför samlar du på de tyska? För att jag tycker att de är så jävla fula. Ja, men de är ju jättefula. Det är så kul och det är kul att se också, för att på vinyler det är ganska stort också, så det är kul att se hur de fått till det. För ibland är det lite klurigt liksom. Ja, ibland är ju inte loggan jättetydlig liksom. Så nej, och tekniken var ju inte så jävla bra på den tiden. Nej, så fick jag liksom skänka en tanke åt den stackaren som fick sitta och fixa det där. Bästa sätt. Så du har nästan allihopa, alla utgåvor? Ja, nu har jag nog alltså alla
tyska. Men sen är det bara lite små grejer. Alltså som man var kvar från för någon Kiss Psycho Circus action figure och Ja, de är ju värdefulla. Och så att det är... lite tidningar och sånt där. Sen var det en jävligt skum grej som hände. Jag vet inte, Petter, du är fortfarande säger att det inte var du som skickade dem, eller? Ja, vadå? Ja. Nej, men för något år sedan så var det någon som började skicka Kiss-tidningar till mig. Så i liksom olika omgångar under ett års tid så fick jag liksom lite random Kiss-tidningar. Det var någon tysk Kiss-tidning och det var den här Kiss-tidningen Playboy svenska när de är med. Sen var det någon gammal Strike-tidning. Jag har ingen aning vad det var som skickade dem. Men jag har liksom försökt, tror jag frågade liksom Petter på både nykter och på fyllan liksom efter 18 år. Nu måste du erkänna att det var du. Han bara nej. Sen hade jag en som jag misstänker, men han är en sån där som man bara vågar fråga en sak en gång, så jag har inte vågat fråga honom mer om det var han. Ja, vem misstänker du då? Adam heter han också. Adam, okej. Ska man säga. Han blev ett nördigt Kiss-fan. Vi liksom tvingade in honom lite i det. Är du, Petter? Ja, det kan man säga. Men om det är han som har gjort det, vilket låter troligt, så tar han nog med sig i graven, tror jag. Ja, jag tror också det. Det är en del av skämtet, så att säga. Ja, det är en del av skämtet. Men det var lite så här, bara, när ska det sluta? Det var så här, när blir det trakasserier? Ja, men var det inte roligt samtidigt? Jo, men det var lite kul. Jag tyckte... det är den enda gången man, om du har flickvän, som man kan ha en Playboy hemma. Ja, precis. Och påstås att det här är Kiss. Det är ingenting annat. Ja, precis. Det är ju ändå lite speciellt just att det är den där svenska också. Det var väl väldigt kortlivat med svenska. Ja, jag tror att var det 2 eller 3 nummer eller något sånt där. Sen försvann den bara. Jag fick också någon Gene Simmons Tang-skiva eller tidning. Så det var jävligt kul också. Ja, den överlevde också 4 nummer. Ja, jag tror det. Så mycket annat som Gene liksom drar igång. Jag börjar förstå nu varför du, Josef, inte är på sociala medier. Vad då? Nej, det kan ju komma saker genom att man kan leta rätt på dig, men nu kan man inte leta rätt på dig. Och då kommer det bara saker från folk som på något sätt har haft någonting med det att göra någon gång. Ja, precis. Så att, eller så är han rädd för sitt eget nörderi som han är rädd att väcka till liv där bak. Jag finns ju på Instagram, finns jag på. Men jag tröttar lite på Facebook. Men däremot så jag har en liksom hemlig profil på Facebook med mitt alter ego Howard Marks. Ja, så är det du som har den? Okej. Ja, det kommer att komma till det snart. Jag såg ju inte Kiss då från någonting mellan 99 och 2017. Men det gjorde ju du, Petter. Du var väl på några gig? Ja, jag såg ju Malmö 2010. Men då hade magin för mig försvunnit lite grann. Jag tror att jag som så många andra idealiserade de tidiga giggen. Alltså tidiga giggen för mig. 96 och 99. Och det kändes liksom inte lika kul. Jag vet inte, var någon av er på Malmö stadion? Så den. Ja. Det var ingen bra konsertarena. Man förstår att de inte kör spelningar där. Alltså. Det är väldigt märkligt liksom. Kändes väl lite som man var i Östtyskland, tyckte jag. Ja, exakt. Den med ganska lite folk på något konstigt sätt. Det var ju slutsålt, men det var ändå konstigt liksom. Det var ingen bra vibe. Typ. Får jag bara kolla av en sak här? Det är alltså inte den arenan som är hyfsat nybyggd som ligger... Nej, det är den gamla är det fotboll eller idrottsarena eller vad det är, något sånt där. För friidrott. Den är bredvid stora hockeyarenan i Malmö. De är grannar med varandra. Okay. Att den ena ser ut som en öststatsarena när man kommer in i den, och den är inte rolig. Nej, det är liksom en kopia av Nya Ullevi i Göteborg. Det är samma arkitekt och allting, fast mycket mindre då. Liksom. Ja, den är nerkrympt till öststatsformat istället. Jag var nästan en hel vecka i den här nyare arenan i Malmö. Ja, men då måste du ha sett den andra, eller var du bara så fokuserad på Mello hela tiden? Där att... Eurovision. Och sen så skulle det demonstreras, det skulle bråkas och det skulle vara säkerhet, och det var dittan och det var dattan och brallorna av... Nej, det var det inte. Det var något annat.
Var började den här fascinationen för att hitta på ett evenemang? Vad tändes den lågan och hur tänkte ni då när ni tände den där lågan? Men vi kan, alltså jag och Petter, vi flyttade till Stockholm ganska samtidigt också. Där synkade vi ju faktiskt också med varandra. Fast vi inte kände varandra. 2009 flyttade jag till Stockholm. Var då du flyttade också? 10 flyttade jag. Ja. Vi träffades för första gången ändå 2011. När vi skulle åka upp till Storsjöyran på festival. Vi behövde samköra. Va? Det var väl liksom första gången vi umgicks. Ja, precis. Det var liksom via en kompis. Vi skulle båda upp dit. Du skulle väl... Men vi rördes ju lite i samma kretsar. Vi var båda ute och spelade lite skivor och vi spelade musik båda två också. Så vad jobbar ni med då? Nu, jag jobbar med lite allt möjligt. Nej, men jag jobbar som projektledare på en musikorganisation. Aha, okay. Ja. Och Petter? Det var härligt diffust svar för övrigt. Ja, jag tyckte det räckte för han var lite diffust där, så det går inte in med. Och nej. Petter, vad jobbar Petter med? Jag driver eget Birds Who Sing For You heter firman. Det är PR och management inom musik. Gjort det i 14 år. Så att, jag jobbar med musik på heltid men inte att spela. Är du konstintresserad också? Ja då. Jag började misstänka det när jag såg bild. Jag började se Liljevals och sånt här. Det där är inte sånt man hittar hos någon som inte... Nej, om man inte är intresserad av konst på något sätt. Nej, eller det är min stora hobby utanför sånt här vi pratar om här och musik. Det är arkitektur, byggnader. Okej. Nu är vi inne på min avdelning här. Men ni jobbar inte tillsammans eller så? Nej, men vi stötte på varandra mest på krogen ska vi ändå säga. Under flera år. Och sen 2017 typ. Då delade vi kontor under ett tag. Och då hade jag snappat upp för att jag såg att, jag vet inte om du har liksom också följde Kiss eller någonting på Facebook. För det hör ändå inte till vanligheterna att liksom i ganska ängsliga indie-popkretsar att någon lyssnar på Kiss. Så det hade inte kommit på tal innan när vi har träffats 02.30 på Debaser-slussen. Så då började vi snacka lite om Kiss på kontoret och så hade jag snappat upp Alex podd också som hade kickat igång mitt intresse lite igen för att liksom... Alltså ni var inne båda på indie-musik? All musik egentligen skulle jag säga. Men det ska vara lite kreddig musik som ni inte vågade yttra er om att ni var Kiss-fans. Jag skulle ändå säga, var det inte ganska ängsligt runt 2011 när vi liksom lärde känna varandra först i de kretsarna. Hur testade ni med varandra om man gillar Kiss? Har du lyssnat på Rock'n'Roll Over någon gång eller vadå? Hur gjorde ni då? Ja, men alltså, det kommer ju inte på tal för att vi började dela på kontor, för då har man ju plötsligt, alltså umgås man ju mer än med liksom familjemedlemmar under veckorna, liksom sitter 8 timmar och då är det ju mycket liksom small talk. Och sen när vi insåg att vi båda gillar Kiss så är det mycket roligare att prata om än vädret och så vidare. Vem kom ut först? Jag frågade Petter men gillar inte du också Kiss eller någonting? Och sen var det on. Sen var det on. Sen har det fortsatt i 7 år av detta. Snart. Herregud, så det tog... Okej, häftigt. Men då kom ni ut båda två. Och hur långt är steget från att komma ut till att tänka Rickman Marx? Vi kanske skulle göra grejer som är Kiss-relaterade. Liksom, vad finns däremellan? Jag tror att det här med att arrangera och sånt, det låg ju väldigt nära liksom det vi gör i jobbet på något vänster. Så att den biten var nästan den lätta biten. Alltså att så fort man blir intresserad av någonting på riktigt och liksom får upp energin kring någonting, då är det en av de första grejerna man vill göra. Man vill göra någonting med det liksom. Yeah. Jag tror det verkligen började där. Och sen så, vi snackar ganska mycket om de här tidiga expo-liknande grejerna som vi hade varit på. Liksom det här gemensamhetsgrejen innan. Alltså vad är en bra förfest inför en spelning till exempel, som inte bara innebär vi ses och sitter still på en krog och pratar. Jag tror Josef och jag är kanske, du får säga emot mig Josef om jag har fel, men vi är kanske lite lika där. Att det är skönt att ha någonting att göra inför någonting. Alltså att det inte är helt oplanerat typ. Och där tror jag att det började lite grann. Alltså, hur kan vi göra någonting
med det här som vi själva kan njuta av, men som också är något att göra. Förstår ni vad jag menar? Ja, det förstår jag. Det är lättare att njuta av något när man inte är passiv sådär. Så att det var väl där någonstans, tror jag, det började. Får jag bara fråga, var ni på något av de här Kissing Time-evenemangen vi hade? Nej, det var väldigt nära att jag gick på det något då. Men det var, när var de? 2016 eller när var det? Var det 2015 och 2016? Ja. Var det? Jag kommer ihåg att jag såg dem och att jag åtminstone tänkte. För det var ju då jag själv varit inblandad, och då är det Morgan som jag lärde känna och Clifford, och de drömde ju tillbaka till det här som ni också säger, till det här riktiga evenemanget. Inte bara att man sitter och lyssnar på någonting, att det händer saker. Och det första vi hade 2015 i Kruthuset, det var inte världens bästa lokal, men då gick vi bananas. Det var ju föredrag efter föredrag, och jag kommer inte ihåg hur många föredrag det var på det där. Och det var korvstoppning på hög nivå. Så att, och det enda missen vi hade gjort på det hela, det var ju det att Alex kom innan själva liveshowen med musik. Och alla sitter ju då och väntar på oraklet som ska stiga ner från himlen och berätta lite Kiss-historier från de tidiga åren. Och sen när han var slut, då var ju alla så fulla utav föredrag. Så när livebandet började spela, ja då har ju nästan 50% utav människorna dragit iväg, för man orkade inte det. Så det var en miss vi gjorde som vi lärde oss väldigt mycket av faktiskt. Ja, det var synd att man missade det, alltså. Men det var verkligen, där hittade vi peak mitt Kiss-ointresse faktiskt. Och så det var innan man återupptäckte det hela. Ja, det var synd att du inte kom dit, för då hade ni växt till liv på en gång, tror jag. Ja, det känns så just nu då. Men fan. Sen var det ju något, det kanske var något år senare, men det var väl något i Trollhättan också. Ja. Jag kommer att jag var nära att jag åkte dit också, men det var liksom för stort projekt. Riktigt bra också. Riktigt bra evenemang. Och det där är det väl det enda stället som jag har hört att kommunen går in och stöttar ett Kiss-evenemang. Underbart. Det var synd att ni hade er svacka precis. Ja. För Export hade mycket av det här som Marco berättade, fast lite mer utspritt. Det var 3 år, eller var det 4 år med Expos på raken, eller 3 år på Expos. Med olika Trollhättan 2 gånger, 2 Kissing Times. Så det var riktiga heyday som många minns med glädje. Men Trollhättan kommer jag ihåg i alla fall, för då hade jag ändå fått upp intresset igen. För då var jag jävligt sugen på att åka, för att det gick ju rykten om att de skulle visa videon. Du missade den fina videon med det här. Och jag åt min fru sa bara, du är sjuk i huvudet, ska du åka till Trollhättan för att kolla på en musikvideo? Den kommer säkert läcka sen, så aldrig i livet, men det gjorde det ju faktiskt bara. Det var inte så långt efteråt. Men det säger ju ändå en del. För den var ju lite liksom nästan mytonsbunden eventuell musikvideo, och att den liksom dök fram efter alla år. I Trollhättan var den i Trollhättan var den på bioduk. Ja, det är ju coolt. Så det är en helt annan, ungefär som era filmer som är på bioduk, det är en helt annan sak. Det går inte att jämföra. Nej, så är det ju. Men någonstans händer i alla fall att någon av er säger att fan, ska vi göra ett evenemang? Och var det Kiss som då var evenemanget, eller testade ni någonting innan för att se flyter såna här grejer? Eller hur gick det till och när? Minns jag ens hur det gick till? Det gör jag nästan inte alltså. Jag tror att det började alltså så enkelt som att vi hade lyssnat ihjäl oss på Alex podd, tror jag. Och att det faktiskt fick igång intresset igen. Alltså, ja, men för mig var det absolut så. Det började väl där, men sen så var det väl du som hade bra kontakter med Sita där vi började göra grejer på. Ja, men så var det i och för sig. Jag hade kört lite filmvisningar där innan. Men några andra polare. Så jag hade ganska bra ingång där och tyckte den salongen var liksom lagom avslappnad feeling på Sita. Så jag måste bara fråga om Sita här nu. Har Sita varit en dålig biograf ett tag? Sita var ju... Och sen så det här filmer, har de gjort det? Jo, det var porrbio på 70-80-talet. Och shit, då hade min kund rätt.
För då, det var till och med en på Sita som berättade för mig att att det fanns bås då som man kunde låna i foajén. Som även gick att låsa för typ någon krona i minuten. Ja, för det var nämligen... Undrar vad de där båsen är nu. Det kanske är någon som samlar nej, det vill du inte veta. Det vill du inte veta. För det var en kund som sa här när nu Black Friday var. Och då kom han förbi och så sa jag ska till Sita nästa lördag. Så det blir en skön avslappning nästa vecka. Att det inte är så jävla Black Friday eller något sånt där längre. Så att, och då sa är det på Sita? Det är ju en gammal P-bio. Nej, så det är ju en jättefin bio. Jo, men det är lite ironiskt på något sätt, för det är Stockholms äldsta biograf fortfarande som är i bruk. Men att den då liksom, att den styckades ju av också då på 70-talet, så det var en större salong från början, men nu är det ju två små och en stor. Vilken salong har ni där? Är det den största eller den? Ja, det är den största. Sen är det två små liksom upp. Jag vet inte fan hur det hängde ihop. Men... Det är den gamla balkongen som har blivit de här två. Sita hette ju, innan dess hette den Rita. Och Ribio som sen blev, de blev uppköpta utav, Ribio och Europafilm slogs ihop och sen så var de uppköpta utav SF. Och SF tyckte att de hade för mycket biografer, men under den här tiden sätter den Rita. Och jag vet att jag såg ganska mycket, smala filmer, men då och då så hade de sina Bondfestivaler som de bara vräkte in på. För det var så här lagom stort. Och jag tror att de hade ungefär samma känsla för Bondfestivalen som ni har för Kiss-grejerna. Och sen, precis som alla nu säger, så kom det ju en punkt som den stod tom jättelänge. Och så blev det porrbio, man bytte namn till Sita. Men sen kommer det coola med allt sammans, och det är när Folkets bio tar över. De behåller Sita-namnet. Verkligen då för att visa att här ska vi tvätta igen porren. Ja, det har de ju lyckats bra, så jag inte visste det ens en gång. Jag kände ingen lukt heller, så att det är bra. Ja, men det är ju väldigt brett på Sita nu, och det är ganska kul. Det är liksom allt från väldigt smal fransk stumfilm till Animalize live liksom. Ja, men det behövs sån här att det är lite udda. Det är väl den bion och sen den vid Hornstull där som också har sån här udda. Och det behövs för att allt ska inte vara kommersiellt. Och sen att de plockar upp gamla klassiker på bioduken, det är ju riktigt häftigt. Och de hade ju där vid Hornstull Hajen. Tyvärr var jag upptagen den. Den hade jag gärna velat se på stor duk, Hajen. Du kan få se den hemma hos Marco. Du kan få se den hemma hos mig. 55 tum. 2 timmar. Då har jag ju större tv själv, Bernt. Nära. Jag har en jättefin utgåva. Det är inte det är det här bioupplevelsen. Jag förstår. Men i alla fall, då, Josef, du hade alltså känningar på Sita. Och sen, vad är det som tände? Alltså, Gnistan heter ju Alexander, eller heter ju Alex Bergdahl. Det har vi ju redan förstått. Men vad är det liksom som kickar igång det här? Och... Men jag tror både jag och Petter hade ju liksom arrat massa olika grejer med olika framgång genom åren. Så att liksom arra någonting, det var liksom inget hinder, det var bara att köra. Och det får väl lösa sig på något sätt. Sen trodde vi väl ändå alltså att vi började bara vi lägger ut någonting i Kiss-gruppen att vi kör, det borde väl komma någon liksom. Och det gjorde det ju. Jodå. Kan man väl lugnt säga. Vad var det första ni körde? Fan, det borde man ju ha. Var det Detroit Rock City som var först, kanske? Nej, det var någonting innan det också. Var det? Ja. Var det Runaway, var den första? Nej, det var innan någonting innan det också måste ha varit. Ja, det är en grej att vi har ju faktiskt aldrig visat Phantom of the Park, så den är som guldklimpen har vi kvar fortfarande. Men, var inte ni nej, det var i Eskilstuna var det, just det. Där var det, ja. Jag tror det är lite så här känslan av att ta tillbaka det här att allting blir bättre på bio. Alltså, jag kan tycka att det finns liksom en sån här, alltså vi kan ha, apropå era 55-tums tv, så vi kan ha allting här, bästa ljudet, bästa bilden, allting sådär. Men vi kan inte ha den här skärmen. Alltså, det blir alltid lite mäktigare. Liksom. Nej, för bio har ju det också, när du är där så är du fokuserad där. Ja, det finns ingenting annat. Hemma finns det ju helt plötsligt telefonen,
Du kan börja dricka en öl mitt i det hela. Alltså, du tittar på någonting. Vad är det med stolen? Vad är det som knakar där? Det gör du inte på bio. Där kan du störa dig på den här grannen som sitter bredvid och prasslar eller gapflabbar för mycket. Men överlag så är det en helt annan upplevelse som du säger. Det är den här närheten. Liksom, och även i liksom föreläsningsbiten där. Så en sak som har slagit mig när vi har kört de här föreläsningarna med Alex på så stor skärm och sådär. Det är detaljer framkommer på ett helt annat sätt. Alltså podd kan man ju lyssna på hur många gånger som helst och fortfarande bara uppfatta vissa delar, olika delar när man lyssnar olika gånger och så vidare. Men att visualisera det som man hör, det gör ju något helt annat. Och vi har ju haft med oss polare som inte har varit speciellt kissintresserade överhuvudtaget, som har vridit sig av skratt. Speciellt den här föreläsningen om 1978 som vi hade, året 1978. Där var det ju folk som nästan grät, alltså som bara kompisar till mig som knappt har hört Kiss liksom. Bara, det här är för knäpp. Och det tyckte jag också så här bekräftade mitt intresse för det här bandet ganska så mycket. Att från att det har varit jätteviktigt med musiken, så är fortfarande musiken med mig väldigt mycket, absolut. Men det är allt det konstiga som det är intressanta liksom. Det är därför jag är kvar här på den vänster, medan jag kanske har kört sönder vissa skivor som jag kommer alltid älska Rock'n'Roll Over, men vill jag lyssna på den varje dag? Nej, det kommer jag aldrig mer göra liksom. Den är klar liksom. Men däremot att se ett gammalt kvitto från 1978 med någonting som är jättekonstigt på, börjar man snacka liksom, okej, nu är jag intresserad. Okej. Var det första tanken direkt att vi vänder oss till oraklet här nu? Ja, men jag tror bara du lyssnade väl i kapp då liksom på Alex podd när jag tipsade om den. Så vi var också ganska uppe i det på liksom lunchrasten, satt och snackade om obskyra. Hur var det nu sista spelningen där med smink, bla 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 bla, till våra kollegors stora förtret. Så jag tänkte, så hörde vi av oss till Alex och han var ju på direkt såklart. Och det var kul. Och det är ju, jag tycker som du var inne på där Petter, att det blir ju lite extra. Hans poddar är ju väldigt bra, eller lyssna på liksom informationspodd vad det än är om. Men när man får upp det på skärm och liksom visar bilder, han visar videoklipp, det blir en helt annan grej. Och det blir så härlig stämning i publiken. Sen är det ju liksom kul också på något sätt. Många som är där som har liksom vikt sitt liv, eller del av sitt liv till det här bandet, sitter och garvar liksom åt hur vilka dumma grejer de har gjort. Jag tycker det är kärleksfullt på något sätt. Och så en del av, liksom, av ett bra arrangemang också som man har lärt sig genom åren, det är de så kallade mellanrummen. Alltså inga arrangemang blir bra om det inte finns liksom mötesplatsen mellan olika delar. Typ. Det är därför det funkar så bra för oss på Sita att man vallar ut publiken efter föreläsningen och det är in i baren och det blir liksom massa tugg där. Och det är så litet så man måste prata med folk man kanske aldrig har sett förut. Liksom. Och sen så valla in dem igen i biografen ger också en anledning till att snacka lite sådär. Fast nu sa du att de här aldrig har träffat. Den här kretsen som kommer in på din bio, det är inavel på den här kretsen alltihopa. Men det är ju samma DNA på alla. Det är samma DNA på alla, men det är också människor som lika gärna kan stå still i ett hörn och inte vilja prata med någon liksom. Men det är de här som de lyssnar. De går in och lyssnar på en diskussion och frågar och allt det här. Medan andra är mer på och är nyfikna. Det märker man ju oftast när Alex har haft sitt föredrag, allting är slut. Då står han ju där och så kan man i mellanakten och på slutet gå fram och prata med honom och få signerat. Och då märker man att vissa är ju jätteförsiktiga. Kan du signera? Medan andra rullar upp sitt pergament så här. Ja, punkt 1. Vad var det? Och så håller de på sådär. Så att, och han är ju snäll och trevlig och säger så här. Det är lite svårt att svara nu, men jag kan återkomma. Säger jag många gånger. Och det gör han ju säkert också. Så tar upp i sin podd allt det här. Men sen, vi vill ju också ha ett namn. Vi vill ju att vårat, liksom, ska man säga, vårt firmanamn skulle vara lite mystiskt. Alltså Glickman Marks, det är ändå ett finsmakarnamn. Det är väl hur många procent i världen vet vad det ens är för någonting liksom. Så ville vi väl också jag vet inte hur, att det kanske inte var jättegenomtänkt, men vi gillade ju idén om att vi skulle vara lite doldisar precis som de var liksom. Man vet knappt hur de ser ut liksom. Jo då, jag vet hur de ser ut. Numera så vet... Det finns en podd med bilder på dem. Jag såg att ni gjorde en podd. Men vem är Glickman och vem är Marks? Ja, Petter är Glickman.
Men det var bara vart så. Vad fan baserar vi det på? Jag har ingen aning faktiskt. Jag har ingen aning. Är du Glickman så är du den som har hand om ekonomin då. Mycket mer. Ja, det stämmer också. Marx är den runda och goa där som håller på med marknadsföring mer också. Jag bara glider med. Ja, så håller på. Ja, det stämmer då. Men det som nu ska vi se, antingen Glickman Marx har gjort Stockholm eller det som ni har gjort, har det bara varit Kiss-evenemang eller Kiss-relaterade evenemang, eller har ni gjort annat också? Vi gjorde en liksom lite samarbete, jag vet inte om du kanske har förträngt Petter, men vi gjorde en Dinosaur Junior dokumentärvisning också på Sita som också var slutsåld. Jag gillar ju Dinosaur Junior också, som jag faktiskt upptäckte första gången jag hörde Dinosaur Junior var på Kiss My Ass coverplattan. Jaha, där de coverade Gold Line. Så de har hängt med också lite, inte alls som Kiss på samma sätt, men så det har vi gjort. Sen förutom de här grejerna på Sita så har vi också körde vi den där förfesten innan Kiss på Tele2. Ja. Vilket år det blev till slut, jag har ingen aning. Var det 2022 där på 22 måste det vara i Follan där? Ja, precis. Det var riktigt bra för att säga. Mycket bra. Väldigt bra festlokal också. Och trevligt och var lätt att få prata med folk. Väldigt bra faktiskt tycker jag. Ja, det har varit riktigt bra faktiskt. För ni hade ju konkurrens utav Hard Rock Café. Vi hade ju två enorma fördelar mot den festen som är självklart. Vi var liksom 500 meter från arenan och det var sol. Du hade ännu mer fördelar. För att jag kan ju bara säga, det är första gången jag såg Bernt arg. Oj, okej. Det var där. Jaha. För när vi kommer dit poddat med Tony Åkerman och Tony hade vi poddat med precis. Och så skulle vi gå dit och så men vi går dit, det ska vara någon evenemang där. Det var ju stendött. Och personalen... Och då blev Bernt arg alltså. Personalen vet ingenting och Bernt säger så att det ska vara ett evenemang här, det vet vi ingenting om. Nej. Ja, men ni gör ju reklam på nätet för det. Jaha, så tänkte jag, vi äter väl här i alla fall då, så vi ser vad som händer. Men vi fick ingen mat och så ena Tony där, han har ju diabetes så att han måste äta. Och då tände Bernt till och sen gick vi därifrån. Ja. Så gick det. Vi missade inget helt enkelt. Nej, det var det sämsta och sen när vi kom ner till er där borta, det var ju på ett helt annat alltihopa då. Jag kan bara säga så här, det kanske inte är något himla nöje i att se en arg Bernt Bånsson, men det hör inte till vanligheterna. Det tyckte vi andra var väldigt roligt faktiskt. För man aldrig sett dig arg. Vi satt bara så jaha, han kan bli arg också. Ja, för fan, det kan men han. det roliga är att han blir arg utav samma sak när han blir arg. Och det är oftast mat inblandad i det hela. Okej. Vi går in på med mat och orättvisor. Då blir jag arg. Ja, då blir du arg. Då blir det arg så här. Vi hade ju väldigt flyt med den där förfesten också, för att vi satt ju ändå, vi kände ju ändå att det kommer hänga på vädret här. Oavsett hur mycket de berättar att det finns tak på den där uteserveringen. Om det spöregnar kommer vi var själva här. Men det var väl mer eller mindre liksom när vi öppnade 2:00 försvann alla moln och det blev liksom en klassisk sommar. Det var ju för vi hade gjort den här voodoo-ritualen innan ju. Ja, just det, vi behöver inte berätta. Hade lånat en lokal där vi fick spela Kiss Pinball.
Så vi spelar hela morgonen. Ja, just det. Jag har en kompis som har ett Kiss-flipper, så vi var där faktiskt förfest före förfesta. Precis. Och spelade Kiss-flipper förmiddagen. Sen kom solen. Men det var väldigt trevligt. Jag tyckte det var så praktiskt också att det var så nära. Man behövde bara gå en liten bit. Jaha, nu är vi här. Så det var jag tycker de har väl kört. Det var väl lite så vi fick idén. För vi visste att de hade kört in så fotbollsmatcher och sånt där. Och tyckte att det var lite konstigt. Varför har de aldrig gjort det innan någon konsert? I öppet mål. Och det var det ju ändå. Det är konstigt. Det har det. Vilken tycker ni annars, som jag frågar här, utav de här föreställningarna har varit den som ni själva har tyckt att den här var riktigt bra? Jag tycker ju av våra egna som jag gjort så att säga. Utav era egna? Ja, nej, men då är det givet tycker jag den här när vi visade Runaway. Why did Jack quit the regular force? Yeah, why did he quit, Marvin? What did he tell you? He told me because of vertigo, but I don't believe him. A few years back, Jack was chasing this guy. Bad guy. This guy ran into a building that was under construction. Jack freaked out, started sweating, couldn't follow him. The guy got away. Later that night, that same guy killed 6 people. Is that why he's a robot expert? It's always on his mind. The guy that got away. Retinal identification is now being carried out. You know anything about robotics and computers? Jack, look at this. You've heard of a bullet that has your name on it? You see that red stripe? It's not a regular commercial chip. This isn't a runaway. This is murder. He's killed 5 so far. I want him. Yeah, I'm sure you do. I'm going in. You're going in. We can send a disarm robot. It'll hit the disarm, and any minute it's going to decide to hit the kid. Hey, you got that floater yet? We're programming it now, sir. Didn't you ever want to work the regular force? This is the regular force. I sort of fell into it by accident. Then I kind of liked it, so I took some night courses in robotics, APL, that sort of thing. And then all of a sudden, I just seemed to know more about it than anybody else. Beautiful. Just beautiful. I'm glad you're satisfied, Dr. Luther. Satisfied? I'm delighted. I'm ecstatic. It's good. Good. Where are the chips? Damn evil son of a bitch! These aren't all the chips. And where are the templates to make more? Runaway. Tom Selleck. Cynthia Rhodes. Gene Simmons. Runaway. You can't run away, Ramsey. I'll find you. Fy fan vad jag skrattar. De här fina skådespelarprestationerna ja, där. Men det fanns något som också var väldigt, väldigt roligt. Att där, alltså, jag vill inte liksom... ingen får bli offended här nu. Men det är väldigt, väldigt roligt när en film är så jävla dålig. Så man skrattar ihjäl sig åt filmen. Och så är det någon som vänder sig bort. Du vet, några axlarna och bara... Vi kollar på filmen och bara... Okej, ja absolut. Det gör ni. Den är jättebra. Tänkte ni på den här inledande scenen där när Tom Selleck och sen hans kompanjon kommer ner och ska döda den här roboten som går vilse där? På majsfältet där. Den är livsfarlig, den kan ge stötar. En fyrkantig kloss. Sparkar du på den så kommer den inte upp. Varför har ingen kommit på det utav de här mexikanerna? Nej, det är mycket som är oklart på den här det där gör ju bara att Trump får ännu mer anhängare. Släpp inte in dem där. Titta, de vet inte hur man tar hand om en robot ens en gång. Jag bara satt och tänkte på det när jag satt och tittade. Första gången jag såg den för länge sedan, då har inte jag tänkt på det. Men nu så att jag tänkte så här, den där roboten sparkar upp, kommer inte den upp? Vad ska den göra? Jag kan ju säga så här. Jag såg den på premiärhelgen 1984 när filmen kom. Och alla Kiss-fans på den tiden, vi var ju verkligen så här bara, kommer filmen, vilket den gjorde. Och vi såg den och så tänkte vi, fan grym Gene Simmons. Fan vad grym han är.
Nej, det tycker jag inte. Han är inte grym. Man har det är det som är så roligt. Det är att man har ju liksom, det är så mycket lättare att kolla tillbaks på någonting och skratta än när man var med. Alltså det är ju samma sak att man sitter och skrattar åt sig själv, vad man själv höll på med för 10, 15, 20 år sedan. Det är ju det där, en lyx att kunna titta tillbaks. Så att jag förstår att jag tycker den var jättebra då. Den har inte åldrats med Grace eller... Det är väl inget. Ja, men har ni visat Wanted Dead or Alive? Nej. Så det finns mer. Rutger Hauer där, jättebra spelarprestation om man säger så. Så att det han bor, om man säger så, jag fick den i en av mina fultjänster jag har. Där dök den faktiskt upp Wanted Dead or Alive. Jag tittade på den. Och så var det så här att på 80-talet så var det ju väldigt populärt, om ni kommer ihåg. I USA så bodde folk i såna här stora lagerlokaler som man har inrett. Och så kommer jag ihåg det, jag satt och tittade. Det där tyckte man var häftigt. Men fy fan vad töntigt det ser ut. Kallt och kallt och jävligt och alltihopa. Och så tyckte man, vad häftigt de bor. De har så stor area. Fy fan vad idiotiskt. Här är det väldigt lätt att få in liksom ett helt filmteam och ett crew liksom. Ja, så att, och sen att han körde in bilen i lägenheten. Så jävla så jävla dumt. Ja, så att det är... Men det är ju klassiker, det kanske kommer en vacker dag. Ja, men absolut, det kan det ju. Men jag håller också just den där, det var ju väldigt kul åt Alex föreläsning där innan också. Att han hade någon kopia på att filmbolaget ändå hade skickat till Oscarsjuryn for your consideration. Bästa manliga biroll, Gene Simmons. Vi började garva där och vi diskuterade väl sen halva kvällen hur hade historien sett ut om Gene Simmons hade vunnit det. Det hade liksom inte varit bra för planeten, tror jag. Det hade inte varit bra för Kiss. Nej, för fan. Då hade ju Paul sagt så här, shit, nu vart det jobbigt. Vad ska vi göra nu? Åh herregud, han har ju ego. Men ni har gjort andra grejer med. Ni har inte bara gjort Kiss-grejer i Stockholm. Ni har flyttat ut också. Ja, vi testade lite i somras där och göra lite i Göteborg innan Gene Simmons på Liseberg där. Det var kul. Var det ni som hade på den här lilla rockbaren? Ja, precis. Exakt. Där vi vann pris. Precis, där frågorna, Kiss-frågespelet testades lite grann. Ja, det märkte jag när jag satt och tittade på när jag hade frågor till dem på Alive här som jag har fått det här fina spelet. Så såg jag en Karl-fråga och så tänkte vad fan den där frågan han ju där borta. Vilken motbil var det man körde med i Detroit Rock City? Just det. Kunde jag svaret? Det är ju Toyota och så det var rätt. Ja, vad duktig jag var. Så att, det var roligt faktiskt. Men ni hade väl inte hand om efterfesten på konserten där sen? Nej, för att vi gick ju dit och då märkte vi att det var helt fel publik där. Det hade hänt saker och arrangörerna var inte de samma heller. Nej, det var helt fel publik. Och så vi gick ju därifrån bara på en gång. Vi trodde det skulle vara någonting mer där, men det var det ju. Ja, nej, vi körde bara innan där så, och sen gick man på konserten och sen så det var en konstig konsert, va? Eller det var alltså var det chock efter den eller vad då? Det var jag väl inte, men konstigt nog så har jag jättesvårt för när det plojas för mycket. Det är konstigt att säga ifrån ett Kiss, men jag tyckte bara det blev för upphackat alltså. Jag pallar inte med och stå och titta på en massa ungdomar som spelar, även om jag förstår hur jättehärligt det är för dem att göra det. Jag håller med om det också, och det är tråkigt eftersom Gene Simmons fortfarande låter bra och det skulle kunna vara så jävla bra och kul. Men så liksom pajar man det genom att köra i princip End of the Road set-listen och drar upp mer eller mindre liksom duktiga ungdomar på scen. Det är kul för dem, men inte för någon annan. Ja, vi fick ju nästan Almost Human i Dalhalla. Och sen fick vi Karisma i Göteborg. Ja, då vaknar man ju till lite. Det var väldigt mycket pengar för 2 låtar. Bara med. Det ska vara ärligt. Ja, men väldigt mycket pengar för det. Men vi har ju kollat på Gene på Grönan. Så var det 5 år sedan eller någonting. Lite mer den går ju inte igen, för det var ju på en helt annan nivå. Ja, då var det ju riktigt kul.
Och det hade ju ganska lätt kunnat varit så igen, men Gene är väl lite för slapp helt enkelt. Nej. Men det var också, kommer du ihåg Josef, vi snackade ju mycket om den Gröna Lund-spelningen. Det var ju så jävla roligt att allting var så budget. Och han hade sån här barnlös små gitarrställ som man har till sin liksom, gitarr hemma i vardagsrummet. Det hade han till allting. Liksom. Bara som gitarrerna svajar så här på scenen. Också. Sen den här jävla textlappen. Han inte kan klistra fast textlappar. Han har inte ens med sig en monitor. Liksom. Ja, Gröna Lund anställd stage manager så fick gå och byta ut hans textlappar mellan låtar. Det är sådana där detaljer som är liksom så underbart med det här bandet. Att liksom, det spelar ingen roll hur många jävla miljarder de har på kontot. Det är ändå något skit de ska göra liksom. Och inte köpa in ett gitarrställ liksom. Det är du som är för observant. Du ska ju bara titta på Gene Simmons. Ingenting annat. Det är svårt när en massa lappar flög så här framför honom med olika texter. Liksom, men absolut. Det hade också på den totala liksom, turnébudgeten. Där hade man bara liksom pressat på lite till och en fet backdrop och liksom vettiga stärkare på scen och någon slags egen tekniker. Kanske till och med en liksom, monitor med texterna på som fladdrar förbi en digital. Nu måste jag fråga en sak här som jag bara kom på här nu. Är plötsligt här nu. Är ni barn av Alex Bergdahls podd? För ni verkar ha blivit lika nördiga som... det är ju på samma nivå där. Skruvar här och gitarrställ som svajar. Vi har snackat lite om det. Alltså som Petter var inne på liksom... Ska man säga, nörderiet är väl kanske det man får energi av att fortsätta. Intressera sig för det här bandet som man lyssnar på Alex podd och han har någon ny skräll han har lyssnat med typ jag kan ju liksom få gåshud nästan när han berättar att han har lyssnat igenom jag vet inte hur många timmar repetitioner inför Dynasty och hittat någonting, nu kommer jag inte ihåg exakt vad det var men det var väl att liksom Peter Criss var med där och alltså att orka göra det och upptäcka någonting eller nu senast vi körde tror jag det var när han berättade att han hade liksom spenderat x antal timmar och kolla igenom amerikanska sporthallar för att kolla vart en bild var tagen någonstans. Så sån besatthet kan jag bli väldigt fascinerad av. Jag tycker det är fantastiskt kul. Och det spelar egentligen ingen roll om det är Kiss eller vad det är. Om någon är så jävla hängiven. Och, så det är nästan ingen som orkar. Det är ju bara Alex som har orkat kolla igenom amerikanska hallar för oss invändigt hur de ser ut för att kunna hitta den bilden. Jag tycker också att det liksom hänger ihop med, i alla fall för mig, den här känslan av att lämna den befintliga kunskapen så att säga. Alltså, när jag är intresserad av en arkitekt till exempel och gett mig fan på att jag vet att han eller hon har ritat ett hus, en villa någonstans på landet. Jag vet bara att det är någonstans runt Falköping. Ja, men då sitter jag och åker runt på Google Maps alltså, tills jag hittar den här jävla villan liksom. Och när man hittar den, vilken glädje. Och det är det som han upplever också när han hittar den här sporthallen. Då har vi konstaterat att det här är barn av Alex. Ja, det kan nog vara det. Ni är nog det. Så men alltså, jag kan förstå det här till en viss del. Fast när det gäller andra saker. Jag har ju ett antal år bott i förorten Rågsved och även så att säga hittat gamla bilder från innan området bebyggdes. Och så har jag gett mig fan på att de här bilderna på torpet, jag ska försöka ta rätt på, från vilken vinkel är de här tagna och stämmer det verkligen att det här är det här torpet? För det tror inte jag, för det finns ingen sån bakgrund. Nej. Så jag kan relatera till Petters besatthet och även då till Alex. Ja, titta på den här balken här. Nej, det är inte den arenan som de hävdar. Ja, men vi är väl alla lite åt det hållet för att man kan ju fastna om man går till exempel ut på YouTube. Så finns det ju de som gör bra dokumentärer ibland på YouTube, fast de är amatörer och sånt här. Och sist jag har fastnat någon gång på något riktigt sjukt, det var tomat. Du ser och då sitter jag där och tittar så här så kommer min äldsta son som är kökschef och alltihop. Kommer det. Jag tittar det är en dokumentär om tomater. Titta här nu. Och det är alltid så att jag har inte tid med dig överhuvudtaget. Titta här nu, det här är viktigt. Och det var det här, de var så här som jag älskar med Alex, att man blir lite för mycket. Och det är inte alla som klarar av det här, att det blir lite för mycket. Till exempel att tomaten ska vara så, och då gäller Alex, ja det är det här jag lägger nålen på skivan, det ska komma de här inledande knastret som sätter igång. Men vad hörde vi innan där i 2 sekunder?
Ingenting. Jo. Så sitter han här. Lyssna här. Nu händer det någonting här. Det är någon som ropar hej eller något sånt här. Som bara som ett exempel. Och det är ju det som är så fascinerande också när han hade hittat en bildruta som han visade i Kluthuset på någon video. Där de hade de övat, haft rehearsal, det så Bill och Coinspel. Sen han spårat tillbaka och så har han hittat en bildruta innan. Och så står vi alla och tittar. Vad häftigt. Det är en bildruta dagen innan. Och säger jag det till min servo, då blir det direkt så. Vad är viktigt med det där? Det går inte att förklara. Nej, det är svårt att förklara. Och det är ju så coolt att det fortfarande går att upptäcka sådana grejer. Jag tycker jag har varit i New York ett par gånger. Och jag försöker alltid leta reda på några nya spots. Kiss-relaterade ställen man kan gå till. Och då är det också lite letande. Men man kanske kollar på några referensbilder. Var fan är det någonstans? Nu är jag ju där och man liksom går runt och kollar från olika håll. Och till slut hittar man det. Då är det ändå så jävla... det är en cool upplevelse. För nu är jag här. Där de var. Och då, nu för något år sedan när jag var där. Då var jag precis utanför där den där bildrutan togs. Jag kom inte in i lokalen. Men det var fortfarande... För var det replokalen du tänkte på? Nej, men det var just den bildrutan är från Sean Delaney's där han repade med sin konstiga alternativteater. Så den lokalen verkade finnas kvar för det var fortfarande liksom någon teater där nere, men jag vågade inte tränga mig på. Nej, inte vad som hände. Det kanske fortfarande är alternativ teater där nere. Välkommen in! Vi ska bara slipa kniv. Men att liksom gå runt på, alltså i New York, denna liksom så sjukt häftiga stad. Ja, men det är mycket historia där. Kiss-fotspår. Och det är ett kul sätt att se stan också. Nu senast så var det liksom, nu är jag nere på ganska smala liksom, locations. Men då var jag någonstans där Peter Criss hade bott ett år med Lydia i början av 70-talet. Långt ute i Brooklyn. I djupaste Brooklyn. Och det är också så att ingen går ju direkt. Jag kände mig liksom gå runt i något konstigt sunkigt villakvarter, nedgånget radhuskvarter. Alla är på jobbet. Man blir iakttagen utan något. Varför går han runt här? Och jag tänker, hur ska jag förklara mig? Det kommer låta som en lugn om jag berättar vad jag gör här. Peter Criss, vet vem han är? Han bodde i alla fall här i 1 år. 1948 på våren. Men jag hittade i alla fall huset. Då fick man liksom pricka av ännu en. Och liksom går i fotspåren. Jag var också utanför där Paul växte upp. Där han även har tagit någon egen bild. Som var ganska... det var ändå coolt att se. Ser exakt likadant ut tror jag. Men den där vandringen kan du göra i Stockholm också. För det gjorde ju Bernt och jag. Det var en av våra första videos som vi gjorde. Då gör vi en vandring i Stockholm. Och Bernt visar olika ställen. Vi är på Café och allt det här. Och så kommer vi ihåg att, vad hette det här? Var det Blasieholmen eller den här hotellen, Grand Hotel och det finns. Så att där har Kiss bott. Och det är ju Marro och de här. Vad hette det där stället som man skulle knacka på dörren? Det var gamla Atlantic. En nattklubb som fanns då. Och där Bernt var väldigt exalterad för att han hade ju varit där inne på den där discoklubben en gång i tiden och alltihopa. Och sånt där. Så att det var väldigt fascinerande när vi gick. Och så samtidigt så gick vi och tittade då Eriksdalshallen, gamla skivbörsar som vi har köpt skivor på. Sånt där. Och ingenting utav det finns ju kvar. Det som 55an var ju min skivbörs. Den är ju helt borta. Det kom vi fram till att det är ett sån här som säljer proteiner till muskelbyggare. Det är en sån butik. Det var tråkigt. Nästan det tråkigaste som en skivbutik hade kunnat bli. Ja, så att proteinpulverbutik. Ja, nej, för att Sankt Eriksgatan har ju fortfarande massvis med skivbutiker. Det var ju faktiskt där vi delade kontor också, jag och Petter, mitt bland de där skivbutikerna. Ja, där på Jaha, okej. Precis. Då var det ju nära Drognästet då. Gick ni ner och tittade? Har ni varit då, när ni ändå har varit på Sankt Eriksgatan, har ni besökt den här ångestskivbörsen? Där under bron där eller nej, inte den under bron. Nej. Den gamla vanliga, de som har gröna påsar, där står skivbörsen. Man går ner.
Petter, du köpte ju någon... Du köpte ju lite på skoj till mig Psycho Circus 3D VHS till mig på någon konstig av de där skivbörsarna. Ja, just det. På VHS. Du fick skämmas lite när du köpte den. Var det nyligen du köpte det? Det var när vi delade kontor då. Men oj, det var de tittade på när man köpte den alltså. Det är ju samma sak vad håller på med. Det var det här när du går ner för en halv trappa så är det en dörr till vänster, en öppning med fullt med skräp. Och sen är det till höger i butiken när man kommer in. Ja, just det. Precis. Och så är det så mycket saker. Nej, det var precis där vi hade kontoret, samma hus typ, huset bredvid. Herregud. Sist jag var där så var Åsa så jag måste gå ner och titta. Ja. Jag måste gå ner och uppleva. Det kom jag upp efter 5 minuter. Jag fick ångest här nere. och så hör jag de som jobbar där. Så säger den ena till den andra, jag mår lite dåligt. Vad är det? Är det då? Håller du på att bli sjuk? Det är så mycket. Jag mår dåligt. Jag bara satt och tänkte, vad fan, då har du nog varit fel ställe. och jag visste, och jag trodde att de hade stängt av den här nedre delen. Nej då. Nej, det var fortfarande den läskiga trappan ner. Ja. Brinner det där nere så vet inte jag om man kommer upp. Nej, det gör man nog inte. Då är det kört alltså. Det är du och skivorna som är före detta. Nej, fy faskott. Men om du har ångest inför den. Jag har berättat för dig, Marco, men inte för de här herrarna. Det finns en butik, det är väl 2 kvarter närmare vad fan heter det, åt Solna-hållet, som heter Mad Records. Som för det första så är det en brant trappa ner. Och sen så är skivbutiken i olika nivåer. Jag gissar att det har varit ett halvt garage eller någonting sånt. Men när du kommer in där så är det skivor ta med fan överallt. Och du är tvungen att, när du ska gå ner för de här trapporna, du får vara jättenoga med att du sätter fötterna rätt så att du inte bara drar hela trappen och drar med alla skivor och allt på en gång. Och jag fattar liksom inte hur, lite grann som du sa, Mark, om de här killarna. Nej, jag mår inte bra idag. Jag gick in på Mad Records i 5 minuter och sen kände jag att... Nej, men för att jag mår dåligt när det blir så här för mycket. Det blir bara så här... Visst, jag kan ha mycket saker hemma, men där blir det här att det är inte en kontrollerad röra, det är en röra och då blir det ångest. För att jag håller ju på mycket med begagnade saker i min hobbybutik som vi har. Att vi köper in grejer och när vi har varit och hämtat till exempel hos kunder som har varit kunder hos oss länge och så dör de eller något sånt där, så kommer man dit och hämtar och så kommer man till den här röran och du har känt personen på ett sätt och så får du se röran bakom människan. Alltså det kan bli många gånger så att nu för tiden är det väldigt sällan vi åker till någon. För båda Hasse har blivit så här, nej, det är ingen bra sätt att se en trevlig kund och så kommer vi hem till någon som blir någonting annat. En fråga bara här då också som jag tänkte på. När ni kommer på de här ämnena eller är det någon annan som kommer på ämnen? Det är lite olika. Alltså, nu har vi den här föreläsningen som Alex kör nu. Den kör han ju en turné med. Sen har vi kört en till, tror jag, den som liksom är hans vanliga turnéföreläsning. Men de andra tror jag vi liksom har liksom bett honom snällt. Ja, exakt. Börjat i filmerna ganska mycket. Försökt liksom förstå vad som finns att visa. Men nu när vi har, de senaste 2 gångerna har vi ju hållit oss till den pågående turnén han har, så att säga. Ja. Men nu vet vi inte vad som kommer hända framåt. Animalize, var det den pågående turnén också? Var det? Det kanske det var. Nej, det var det inte, tror jag. Nej, då menar jag alltså den som vi kör sist. Och så den som det här som vi kör nu på lördag. Ja, okej. Var det 74? Ja, det var det. Ja, det var mäktigt. Det var och så fick jag för mig att jag inte hade sett filmer förut. Och så säger Roger, men laddade inte du ner alla de här filerna när de var på YouTube? Jo. Ja, men då har du den hemma. Ja, då har jag bara laddat ner den. Sen har legat. Det jag måste få fråga er om, Petter och Josef, det är förra gången när man annonserade ut att det blir en föreläsning det här datumet. Och den gången det tog 3 timmar för de här biljetterna att ta slut. Och vi sitter inne i salongen allihopa och beställer biljett då till nästa visning. Vad rör sig i era huvuden och hur fort fattade ni att shit, det är slutsålt? Och vad tänker ni efter när det liksom bara det här går in i huvudet på er att oj,
det slutsålt. Men det är ganska kul att man har ju kämpat på med att få folk till grejer i alla år på olika sätt. Det har varit liksom jobbgrejer, någon måste få dit folk, eller det har varit sina egna spelningar man har tjatat dit. Där man sörjande. Men nu när det liksom är någonting som verkligen ligger en nära och i ens eget intresse kanske främst. Då går det så himla lätt allting. Jag tycker det är väldigt härligt att det är så. Eller har du märkt att Kiss-folk är väldigt lättlurade? Precis. Köpstark målgrupp. Vi köper allt, bara det är någonting så är vi där på en gång. Jag tror våra hjärnor spinner väl iväg lite också. Så jag sa att nu inför den här gången så sa jag till dem på skarpen. Nu gör vi inte mer, det här är sista gången. För att vi vill göra något annat. Alltså jag tror att det som man har förstått nu, det finns ett stort intresse. Det finns liksom ett vinnande koncept från vänster. Alla vill lyssna på Alex. Alla vill se på film. Men det som man tänker på är så här, what's next? Så det har man liksom i sig. Så att utan att lova någonting så kan jag ändå lova oss själva, Josef, att vi kommer nog försöka göra något annat nästa gång, va? Eller? Jo, det finns planer. Planerna smitt ett tag. Så är det, men det är inte klart. Vad menar du då med annat? Lämnar ni Kiss då? Ja, nej, det kommer vi inte göra. Det var bara inte det Elvis. Ja, det blir Elvis. Det blir Elvis istället då. Vi kommer inte lämna Kiss, men jag tror att vi kommer kanske försöka oss på något annat. Liksom alltså större, mindre, annorlunda. Vi får se. Menar ni att det kanske inte blir på Sita då? Sita kanske blir en del av det. Kanske händer något mer. Så, nu har ju jag skrivit den här fina ingressen till den här. Det här är en jultradition. Ja, alltså man bryter inte en bra tradition. Man kan inte bryta. Nej, du ska stå där och tända ett ljus vid scenen att nu sätter vi igång evenemanget här. Så då får du vara kreativ och hitta ämnen istället. Men blir det inte den här tanken också, jag tänker nu på den här föreställningen som är, det är ju morgon. Alltså i vår värld, klockan är 6, det är fredag morgon. Och om drygt ett dygn så äger det här rum. Och tänkte inte så här, men vi kör 2 föreställningar. Det är så lätt att tänka så. Men jag tycker att det är så härligt att det är en föreställning och den säljer slut. Och jag tror att jag tror inte att man skulle kanske kunna sälja slut en helt till. Och jag tycker det är kul att ha den här lilla klubben med som fylla Sita. Och jag tycker det är lagom nivå. Det är som, nu har jag faktiskt aldrig varit på Sweden Rock, men Sweden Rock höll vi på liksom att experimentera med hur många människor kan vi få in på området under några år. Och sen insåg du väl att det är bättre att köra lite mindre och höja biljettpriset i så fall. Så jag tycker det här är så himla bra nivå på just den här grejen. Men sen som Petter säger så är vi sugna på att kanske att kan vi göra någonting annorlunda nästa gång. Men vi har ju en liten minigrej i nästa år, det kan vi väl avslöja. Petter, det tycker jag. Ja, det kan vi väl ändå göra. Det gör vi. Oj. Gör det du. Nej, men vi kommer i alla fall, när allting är som mörkast och jobbigast i februari, så kommer vi ha en liten exklusiv kisskväll med bara 70-tals kiss i alla dess former på baren Yttons på Söder. Som är ett litet hål i väggen på Skånegatan den 7 februari. Och då får du plats 70 personer då. Ja, det får inte plats 70. Det får plats 35. Men hur ska man då 40. Komma in där om vi inte får plats några? Ja, men det kommer mer info och knälla de här grejerna såklart. Men när vi skriver upp den 7 februari, då blir det en liten specialare glick med Marks på Yttons med enbart 70-talstema. Och förhoppningsvis kommer vi då under den kvällen kunna presentera lite framtida planer. Och så här kommer vi jobba hela tiden. Det ska handla om att man går på ett event. Man tycker kanske att det var kul förhoppningsvis. Och sen säger man, vad fan är det här näst? Nu avslöjar vi det här. Nu vet vi vad som är här näst. Man måste gå på det och träffa lite vänner och kompisar och lyssna på Kiss. Och då får man reda på vad som händer näst. Det är den här gemensamhetstanken som är liksom drivkraften där. Apropå det som Josef sa också. Varför inte bara skala upp och göra dubbelt så mycket biljetter. Det känns inte så intressant liksom. Utan det måste finnas lite nya vinklar på det hela tiden. Ja, det finns ju max. Om vi ser så här, Kissing Time när vi hade våra evenemang, så märkte vi första gången då var priset väldigt lågt. Då var det väl uppe mot 250-300. Och sen nästa gång när Bruce Kulick kom, då var ju priset 100 ungefär.
Men då snittade vi upp mot ska jag se vad många betalande var det, 220. Och så kommer de här som är gratisätare som man brukar kalla det för, som alltid kommer där. Men det gjorde ju så att vi gick back lite då. Då blir det att man får kalla fötter, för att jag har fått det att jag räknar alltid att det finns 200 hängivna. Det är där gränsen är. Sen om det blir fler, då är det bra. Men det kan bli gott och väl mindre, att det inte passar in med datum eller allt det här. Ja. Eller folk har lämnat Kiss, och nu är det ju lite dystrare tider också. Nu spelar ju inte Kiss själva. Nu är det ju bara den här hängivna gruppen kvar. Så egentligen. Eller de som upptäcker Kiss på senare tid och tycker att det är fascinerande och vill gå på det. Desto större anledning då liksom att försöka bara mixa upp konceptet, liksom, kanske göra något annat, något nytt och lite olika sådär. Speciellt, men det låter spännande. Det är ju ännu viktigare nästan om det är samma människor som kommer hela tiden. Är det som en mingelkväll då, att man ska mingla? Ja, det blir mer att vi, det kanske blir något quiz, det kanske blir något, ja, vi får se. Men det blir en bra kväll i alla fall. Det är en det låter bar. Och, låter spännande där. Om man har manchesterbyxor så kommer man förtur i kön då. Så är det. Om det ser ut exakt så som jag gjorde 96, då kommer ni få sitta inne vid videobåset. Varför då ska man hitta en manchesterkavaj, och var hittar man det? Ja, på second hand kanske, det kan man hitta. Ja, det blir tufft det där. Marco, jag kan säga en sak. Jag försökte få in det här i början, men det gick inte. Jag har skickat 2 olika personer till Manchester för att köpa Manchester-kavaj. Det finns inga Manchester-kavaj att köpa i Manchester. Och tyget heter inte ens Manchester. Nej, det gör det. Manchester. Och det störde mig så jävla mycket. Nej, så det. Ja, ska vi tacka pojkarna nu? Det var väl lagom. Vi kan inte kräva något mer ur dem. Jag menar, de är ju unika. Nej, de har ju sagt faktiskt väldigt mycket. De kunde inte hålla på den där 7 februari. Nej, det var nästan lite det hade vi sagt innan, att det ska vi inte släppa ut. Nej, vi mjölkade ut dem där. Ska du fortsätta mjölka här nu, eller ska vi stänga här så de inte försäger sig? Jag tror en grej, jag vet inte om du håller med, Petter. Jag tycker ju ändå, alltså, att ha sett Kiss de senaste gångerna har ju inte, det har väl inte varit, det har varit lite kul kanske, snarare än bra. Jag tycker ju att de här kvällarna på Sita, nu är jag ju partisk eftersom jag är arrangör, men jag tycker att de har ju gett mig mer egentligen. Så du tycker inte, som Kiss-fan. Vilka spelning var det sista du såg med Kiss då? Dalhalla. Det var väl Dalhalla. Det var Dalhalla, det var det. Ja. Första eller andra? Första, det regnar ju en del. Regnkvällen. Helvete vad det regnade. Ja, men publiken var ju på G. Ja, det var... I alla fall där vi stod, det var ett jävla liv på dem, tyckte jag hela tiden. Vi hade jävligt kul, men allting med Dalhalla, förhoppningsvis är det ingen från Dalhalla som sitter och kollar på det här nu, men allting med Dalhalla är ju precis tvärt emot vad vi vill göra med ett arrangemang. Alltså, poncho, 175 kronor, vad fan det var liksom. Öl, 120 kronor, som man sen gick och tittade på systemet 9,90 eller vad fan det var. Alltså, det är så här, man kände sig inte välkommen där. Det kändes som att, okej, välkommen, vi kastar in i det där kalkbrottet, sen ska vi bara ta era plånböcker och bara... Ja, och det är långt att åka dit också. Ja, det var ett jäkla projekt. Många liksom mikrokostnader runt om. Och sen bara, vi skyndar oss till den där bussen så vi kommer hem i tid. Så fick vi sitta på den där bussen en timme och vänta på alla andra som skulle komma. Och sen in till Rättvik och så bara, kan vi inte ta en sista öl någonstans? Ja, nej, såklart. Det är en onsdag eller något i Rättvik. Nej, just det, då var det ju allting liksom, stängt. Just det, var alltså, inget ont om Dalhalla och så, men det var liksom, det är inte Glickman Marks style, utan det är något annat, va? Det var bara lite så här bizarr upplevelse också att se Kiss på just Dalhalla. Det var ju udda. Ja, men Tele2 var ju grymt mycket bättre. Då hade vi jävligt kul. Det var bra. Då hade vi kul alltså. Innan vi skiljs åt, jag har 2 frågor kvar här nu som dök upp. Jaha. Det ena är, har ni hört av farbröderna, de amerikanska farbröderna Glickman och Marks? Har någon hört av sig och sagt, ursäkta mina bästa herrar, men är ni våra avlägsna kusiner eller? Men nu är det så här, jag har alltid trott att båda är döda. Jag har för mig att de är att de är stendöda. Jag tror det. Du får lyssna på podden som vi har gjort om Glickman. Jag har för mig att Roger redan har sagt det. Ja. Då är det lugnt. Jag ska inte säga att jag hoppas att de är döda, för det gör jag inte. Men Josef, du har lovat att de är döda. Det är skönt för oss också att lära oss lite mer om våra släktingar. Det blir bra. Precis. Vilka släktingar?
De som Bernt hittar på här nu. Herregud, lura inte pojkarna här nu för gussen. Jo. Nej. Nu tackar vi och så syns vi imorgon. Så hoppas vi på en riktigt skön och häftig föreställning imorgon. Ja, det hoppas vi också. Tack för att du fick komma här, det var skitkul. Är det slutsålt? Det är slutsålt, så det slutar den här gången. Finns det inte en liten plats någonstans? Du har ingen biljett eller? Jo, jag har biljett. Jag blir bara, om det är någon som inte har biljett. Nej, det gör faktiskt inte det. Det är kört. Har ni några roliga pins ni delar ut den här gången också? Nej, inte den här gången. Har ni kvar era pins? Ja, den sitter på min väska. Underbart. Härligt. Som jag åker till jobbet och folk tittar på den och undrar säkert vad fan är det där för något? Har ingen aning. Så att det är lite häftigt, så att den sitter där. Underbart. Så inga överraskningar, inga godisbaggar eller någonting. Vi får se imorgon. Vi har sett avsnitt lite för mycket här nu. Det är så att folk lyssnar på det här och sen stannar hemma. Du har ju några dagar på det här nu och överraska. Precis. Ja. Vi tackar och stänger boxen nu, Bernt. Vad tycker du? Tack ska ni ha. Ja. Då ses vi imorgon. Tack Josef. Tack för att ni var med.